ska faktiskt det komma en lite annorlunda video. Ni vet, ni har ju sett såna här style swaps innan, men idag kommer det inte vara en style swap bara mellan mig och en annan, utan det kommer vara en triple style swap. Det är lite ny grej, och det här videon är i samarbete med Rev. Så det är jag och så två andra youtubers, jag, Sabina och Kissy, som gör en liten style swap tillsammans. Jag känner inte Sabina eller Kissy så bra, eller jag tror jag känner dem för att jag kollar alltid på deras videos. Det är så, alltså, typiskt att man bara, men jag känner dig bara, du har aldrig träffat mig, bara, nej just det. Sabina kommer skicka kläder till Kissy, Kissy har skickat till mig, och jag har skickat till Sabina. Lite temat i den här videon är back to school, så vi har liksom valt kläder till varandra som man ska känna liksom, men det här kan jag på mig i skolan liksom. Och i slutet av denna videon så kommer det även en tävling, alltså. Men ja, egentligen tänkte jag såhär, jag vill ha den här videon där jag ska sitta på en stol och liksom öppna paketen och bara, åh, det här plagget, gud vad fint, eller såhär. Men jag vet att många av er typ inte gillade den typen, eller att jag inte skulle göra så. Men jag tänker att jag ska ta på mig varje outfit lite under dag. Alltså nu en outfit, sen lite senare vid lunch, kanske en ny outfit. Så kan jag verkligen känna, så kan jag gå runt med det på dagen och jag kan visa er hur outfiten ser ut, så kan jag prata lite om så, men så här känns det och lite så här, så ni får en lite review på det också. Och även kul att se liksom vad Kissy skickar till mig. Diskmaskinen klar, paxa inte, plocka ut. Så, nu är det morgon och jag har tagit på mig första outfiten. Jag har haft en liten stund och jag är redan så här, yes, på den här outfiten. Men jag tänker att mamma kan filma mig hur den ser ut, så jag slipper ställa kameran. Jag vet inte vad hon tog vägen. Mamma? Kan du hjälpa mig att filma outfiten här? Japp! Yep. Jag ska visa de första outfiten. Det är inte sant. Varför har vi en telefon? I don't. Så jag fattar inte. Okej, fun fact innan mamma ska hjälpa mig att filma den här fina outfiten. Första gången jag träffade Kissy så gjorde jag bort mig jättemycket. Jag vet inte om hon tänkte på det, men jag gjorde bort mig. Jag kände att jag gjorde bort mig i alla fall. För jag, det var sån här, jag hade inte träffat henne. Men i alla år jag har kollat på hennes blogg, YouTube och allting. Så jag trodde, eller jag typ tänkte att jag kände henne. Och så skulle vi hälsa typ, för att jag stod och pratade med några och skulle hälsa, och jag bara, men hej, och så gav hon en kram och hon bara, jaha, vi träffats. Jag bara, nej, jag var inte, hon bara, nej, hon bara, Alexandra, och jag bara, Vilma, hej då, jag orkar inte detta. Jag glömde ju säga att alla kläder kommer vara från Gina Tricot, så allt jag har skickat till Sabina och Sabina har skickat till Kissy och Kissy skickat till mig, allting är från Gina Tricot, så ni vet. Här är outfiten och jag kände bara så här. Visst är det en klockren? Eller visst känns det som mig, mamma? Mm, verkligen, det är precis du. Jo, men jag tycker också det. Den här, jag älskar rosa tröjor. Eller jag har kommit in i att jag gillar det väldigt mycket. Ni vet, jag älskar sån här korsat. Jättefin, väldigt skön tröja. Och sen de här jeansen. I'm in love. Alltså på riktigt, jag brukar alltid, jag har väldigt svårt för jeans för att jag... Jag är väldigt liten. Men de här, de sitter skitbra. Ja, jag vet inte vad. Alltså så här, det är inga sådana jeans du måste så här stå och dra i. Typ. De sitter uppe. Ja, Kissy har inte valt de här fula strumporna. Så ni vet, det är mitt val av fula strumpor. För jag har inga strumpor. Så att, ja, strunt i dem. Men jeansen och tröjan. Första outfiten. Nästa outfit tänkte jag säga, men det är liksom samma jeans hela tiden. Det är en tröja nu. Och den här färgen. Alltså jag tror jag aldrig har på mig en sån här färg. Det är så pretty. Passar inte jag den här färgen? Nej, jättefint tycker jag. Eller? Nej, men det är lite hårstrå. Jag gillar den här jättemycket. För jag gillar stora tjocktröjor. Men jag brukar alltid ha gråa. Alltså... Mitt liv är i grå tjocktröjor. Men den här, alltså... I like it. Alltså, vadå? Naila allting. Okej, okay. Hejdå förlåt, alltså jag gillar när man tar på sig... Alltså, när man har ett klädesplagg man inte har liksom valt själv. När någon typ bara, men testa den här. Jag tror det skulle passa i den. Och man bara, ah, jag vet inte. Och så testar man och bara... Jag ser ju rätt bra ut i den här typ. Det känns som att det här är lite sånt plagg.
Det är liksom så här, jag skulle kanske inte köpt det om jag gick i en affär, men när jag väl får på mig det så känner jag bara så här, ja, I like it. Man ser, jag tycker man ser lite vuxnare ut i den här, gör man inte det? Passar lite med korta hår här och så lite. Nice. Om det är så att ni känner nu att men det här plagget skulle vara perfekt i skolan eller det här vill jag klicka hem. Då jag kommer ha revat alla plagg på min profil. Jag heter Vilma Holmqvist. Ni kan följa mig där om ni vill liksom. Ja, ni vet, de flesta vet vad det är. Jag skulle kunna länka en video här nere om ni vill liksom ha mer input vad det är. Men i alla fall om ni vill lätt hitta plagget och sådär så finns det på min profil. Jag känner bara att jag vill bara förklara. Jag vill bara förklara REV 2 sekunder vad det är. Så ni liksom hänger med. Att det är en app där du kan dela med dig av din stil. Man kan gilla någon annan stil. Vi kan säga att jag har på mig en outfit. Så kan jag klicka i en app. Den här är från Gina. Jeansen är också från Gina. Men om vi säger att det skulle vara från något annat. Så kan ni liksom säga att men det kommer härifrån. Det kommer därifrån. Och strumporna vill ni inte veta var de kommer ifrån. För de är jättefula. Kan ni bara klicka på den lilla taggen. Så kommer ni vidare till det plagget. Och sen om man vill köpa det så står det bara buy now. Och då så klickas du vidare till deras hemsida och kan köpa det. Alltså det är så jäkla bra idé av app alltså. Men jag ska bara käka lite nu. Jag ska på med det här plagget lite. Och sen så ska jag visa det sista plagget. Och sen så ska vi också gå igenom den här tävlingen. Det är alltså en jumpsuit. Jag först trodde jag det här var en klänning, men det är en jumpsuit. Visst är den söt? Det bästa är ju de här. Alltså det här... Vänta. Nu ska jag... Alltså jag visar alltid plagg så här med fult med en BH. Ryggen is amazing. Jag gillar den här jättemycket. Den här, det var ju så synd att jag inte hade den här innan jag åkte till Barcelona och Rom. För att det var skönt det skulle vara gå runt i den här. Mm. För det var verkligen så här egen stil på den, tycker jag. Men okej, det här var alla kläder som Kissy hade skickat till mig. Tack så mycket Kissy. Alexandra kanske man ska säga. Gud, ni har sagt Kissy hela videon. Men Alexandra, tack så jättemycket. Jag blev skitnöjd. Det kanske du märkte. Jag tyckte det här var skitkul. Som sagt, jag länkar i beskrivningen deras video när jag skickade, där jag skickade till Sabina och Sabina skickade till Kissy och sådär. Nu ska jag berätta om tävlingen. Alltså det är verkligen pricken över hit på den här videon. Älskar det. Ni har chansen att vinna 3000 kronor från Gina Tricots Back to School. Och det enda ni behöver göra, så ser man alltid när det är tävling, bara det enda ni behöver göra, men det är verkligen alltså det enda ni behöver göra, det är att ladda ner REV-appen, följa mig, jag heter Vilma Holmqvist, sen lägga upp er bästa back to school outfit med hashtaggen back to school, och det är som vanligt, alltså ju fler grejer ni laddar upp, ju större chans har ni att jag ser att ni har lagt upp, och då har ni större chans då att vinna såklart. Och jag kommer välja vinnaren 4 september, postar jag på Instagram vem som har vunnit, så ni får börja redan nu och lägga upp. Det var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillar den här lite, alltså nya versioner av Style Swap skulle jag säga. I samarbete med REV. Så glöm inte nu att kolla in Sabina och Kissys videos. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hej. You better run, we gonna come for you. My IV is red like the mama does.